Vad vill du se på tv? Vi skulle vilja se en gitarr som åker bil med ett äpple i munnen. Sen kommer ett meteor och spränger bilen. Gitarren överlever. Och för att då kommer det ut en fisk och blir gitarrens rumpa. Som en tjock pingvin med hatt och slips kommer att ta. Och åker med en helikopter från Grod AB. Då oljar gitarren sina strängar. Och då blir det...